Åklagaren. Mm, Ponte, du vet vad det gäller. Ja. Ta det själv. Jag jobbar i patrull med Peter Lindberg som var här tidigare. Natten mellan söndag och måndag den här helgen då. Blev engagerad i det här fallet efter midnatt för att åka ut i gården och hålla avspärrning som första uppgift. Så vi löste av en hundförare där. Ställde våran bil på gården framför huset med nosen ut mot stora vägen så att säga. För att tända upplysningar i rampen för att se omfattningen på gården eftersom om direktiven var att hålla hela gården så att säga. Och det var ju mörkt då så vi tände upp arbetsbelysning på polisbilen så att säga. Och klev även ur med ficklampor då för att kunna se vilka fastigheter och hur det såg ut runt omkring då. Få en uppfattning. Gick väl en bit runt bilen åt alla håll då, och framför bilen snett till höger stod ju den här tunnan. Vad gjorde ni för iakttagelser av tunnan? Ja, det var min kollega Peter som var där först då, och han sa liksom ropa på mig, det ser ut som att någon har eldat i den här hyfsat nyligen. Alltså, då lös på den och så såg vi båda två att den var torr på ena sidan och så fukt ut på den andra då, som alltså att den var har varit varmare då att ha torkat upp. Så gick, han stod där när han liksom påkallade upp min uppmärksamhet så jag gick dit och kikade också lös på den och tittade. Tittade även ner i den då. Såg, då var Peter som såg först och visade mig att det ser ut som en fjällrävenknapp som ligger. För det var specifikt en knapp som jag min minnesbild att jag lös på och såg fjällrävenloggan på. Och sen så såg man även kanter och baksidan av andra knappar. Men det var en som jag minns att jag tydligt såg loggan på. Men kände aldrig på tunnan och rörde inte någonting i. Utan tänkte det lämnar vi till tekniker att ta tag i. Mm. Det kan ta, du kan stanna. Ja. Minns du ungefär när ni kom dit på kvällen? Minns ungefär, att det var efter midnatt någon gång. Ja. Exakt tid så finns vi i händelserapporten. Var det mörkt? Ja. Du säger att ni fick tända upp och, ja, på platsen. Eller vad, fattar jag det fel? Ja, vi tände upp på polisbilen. Polisbilen, alltså. All belysning vi har i. Ja, ja, det var den ni tände. Så ja. Polis, och ni har lykter där som kan lysa då. Ja, precis. Åt sidan och framåt har vi arbetsbelysning. Den här tunnan då, hamnade den i så att säga inom ljusområdet? Ja, och den hamnar ju i ljusområdet snett framför bilen, i bilens helljus också, som vi hade tänkt. Ja, jag förstår. Så tunnan var upplyst av bilen då, helt enkelt? Ja, lite grann. Var det din kollega, var Lindberg, som upptäckte tunnan? Ja, det var Lindberg, ja. Ja. Och så att säga, så han stod där, kallade han dit dig? Ja, jag stod mellan bilen och tunnan någonstans, vill jag minnas, när han ropade på mig och sa, här ser ut som att någon har eldat i den här tunnan. Så att han ropar på dig, du går fram till tunnan? Ja, stämmer det. Ja. Och då säger du det att det uppfattas som att, man hade eldat i den nyligen. Ja, och det baserar den uppfattningen baseras på att den var torr på ena sidan och fuktig på den andra. Fukten från att den gjort att värmen på något sätt har torkat upp. Ja, kommer du ihåg då om jag skulle vara så precis, du säger på ena sidan och torr på den andra. Minns du ungefär vilken sida du uppfattade som var torr och vilken som det var fuktig? Nej. Det är exakt så jag kan säga hur stor del åt vilken riktning det var. Det kan inte riktigt så. Nej. Men du minns att du uppfattade tunnan så i alla fall. Ja, precis. Hur pass tydligt framgick det när man tittade på tunnan? Ja, var det någonting man fick stå och liksom fundera om det verkligen var så? Eller var det någonting som var helt uppenbart för den som tittade? Nej, när jag kom nära så var det uppenbart. I och med att det blir så stor, det fuktigare partiet är så pass mycket mörkare än det som upplevs som torrt och ljusare. Ja, så du uppfattar det rätt tydligt om jag förstår det? Ja, det tycker jag. Du säger att ni tittade ner i tunnan? Ja. Mm. Och du säger där att du kunde iaktta en fjällrävenknapp? Ja. Var det på grund av, du säger det på grund av loggan? Ja, precis, fjällräven-logotypen som består av en fjällräven. Det var inte bara, men det var fler knappar du kunde se? Ja, det var en som jag minns tydligt, jag kunde se loggan som låg uppåt överst och säga. Sen, ja. Minns att det var, man kunde se kanter på att det skulle vara fler då. Du uppfattade som att det låg fler knappar i tunnan? Ja, det gjorde jag.
Men det var en du kunde urskilja loggan på. Stämmer. Eller så man ska uppfatta. Stämmer. Kan du göra någon uppfattning om hur många de andra knapparna var till mängd till exempel? Eller var det fyllt av, eller var det bara låg några till? Eller hur vill du beskriva det? Min minnesbild är när jag såg den med tydlig logga att det var en 3-4 stycken till som jag kunde urskilja att det var liknande knappar, men som jag inte såg någon logotyp på då. Och du säger att du kunde se 3-4 till då? Ja. Det var ungefär vad du såg. Ja. Ja. Sen så kan det var liknande knappar, men du såg aldrig någon logga på. Jag såg ingen logotyp på den, men till färgen. Fanns det någonting annat då förutom knappar där då i tunnan? Eller vad var det i övrigt som du såg? Var det ett asklager? Ja, aska och sot. Aska och sot? Vad jag kan mena. Inga andra föremål som jag kan identifiera. Utan du ser det ligger aska och sot, och så ser du 4-5 knappar då, eller 3-4 stycken. Då. Är det så jag ska förstå? Stämmer. Och du urskiljer det en? Ja, en med logotyp. Ingen fråga, tack. Ja, kände du någon värme från den där tunnan? Nej, jag kände aldrig på den. Nej, bara att observera visuellt. Men du upplevde alltså ingen värme? Nej, kände aldrig på den. Själva tunnan då? Jag tänker, hur såg den ut? Var den målad eller var den på något annat sätt? Ja, mörk, rost, rostskador. Ja. Var alltihop rostigt eller fanns någon gammal färg kvar? Eller? Där partierna där man kunde urskilja mörk och ljusare var rost. Det är min spill. Vad sa du? Att... Där man kunde urskilja det var ljusare och mörkare var det som en rostig järntunna. Inga färg. Båda de ytorna så att säga. Kommer du ihåg om tunnan var rak och fin eller om den var skadad, bucklig eller något sånt där? Nej, inget som jag har lagt på minnet. Inget du kommer ihåg. Nej, jag har inga fler frågor. Då är det slut.